Amén. Amen. ¿Cuántos están contentos? Hur många är glada? Traductor personal. Jag tog med min personliga översättare. Pero primeramente tengo que pedir perdón. Men jag måste först och främst be om förlåtelse. Porque yo hice una promesa För jag lovade en sak y no la he podido cumplir. och jag har inte kunnat uppfylla den. El año pasado en el último culto Förra året på sista mötet dije que este año predicaría en sueco. sa jag att jag skulle predika på svenska. Kom igen. Du kan inte svenska. Bruno. Así que pido perdón. Så jag ber om ursäkt. Y voy a hacerlo en español. Jag kommer göra det på spanska. Y les prometo que lo van a entender igual. Och jag lovar att ni ändå kommer förstå. ¿Por qué? Varför? Porque Dios no está sujeto a un idioma. För Gud är inte bunden till ett språk. Dios no está sujeto a un idioma. Gud är inte bunden till ett språk. Así que independientemente que yo habla sueco Så det spelar ingen roll om jag pratar svenska o si hablo español, eller spanska. el Espíritu de Dios Den heliga anden va a hacer que tú entiendas kommer göra så att du kommer att förstå lo que Él te quiere det decir. han vill säga dig. Dios siempre, Gud kommer alltid a través de la historia, genom historien ha tocado a gente, och han rört vid människor no que sabían todo, som inte kanske visste alltihopa. no que eran perfectos, De var inte perfekta, sino que tenían un corazón dispuesto utan de hade ett hjärta para ser tocados som ville bli rört por el poder del Espíritu av Santo. Guds heliga ande. Y mientras que bautizábamos en la tarde, Och när vi hade dop idag sucedió algo impresionante, så hände någonting helt otroligt donde me mostraba acerca de esto, som visade mig detta. que cuando uno tiene un corazón abierto, Att när man har ett öppet hjärta dispuesto, som vill, Dios toca tu vida. så rör Gud i Y livet. cuando estábamos bautizando a esas personas, Och när vi gjorde dopet y habíamos bautizado ya 4, och vi hade döpt 4 stycken, íbamos a bautizar el quinto, skulle vi döpa den 5:e. sentimos como que si nosotros nos estábamos llenando. Så kände vi hur vi fylldes. No sé si Martín puede decir sí a eso, Jag vet inte om Martin kände samma sak. pero sentíamos una presencia densa, Men vi kände Guds närvaro. porque ahí estaba Dios, För där var Gud. porque ahí esos 5 personas För de här 5 människorna tenían un corazón dispuesto hade ett hjärta som y ville. ellos en fe Och om vi trodde que su vida ha sido transformada. att deras liv skulle förändras. Amén. Amen. Yo tengo que hablar en esta noche, Jag kommer att prata den här kvällen. acerca de qué es lo próximo. Vad är the next pappa? ¿Cuál es lo próximo? What's the next pappa? ¿Qué es lo próximo? Vad är nästa sak? ¿Qué es lo próximo? Vad är nästa sak? Y nosotros estamos expectantes. Och vi är förväntansfulla. ¿Y por qué estamos Och expectantes? varför är vi det för? Porque en Cristo Jesús För att i Jesus Kristus todo va en aumento. så blir allting bättre. En Cristo no volvemos para atrás, I Kristus går vi aldrig tillbaka. pero nosotros siempre vamos hacia adelante. Utan vi går framåt. Dice la palabra que nosotros somos transformados de gloria en gloria. Bibeln säger att vi förändras och blir bättre och bättre. Lo que antes fue bueno, Det som förut var bra, fue bueno, pero no lo mejor men det bästa para Suecia, till Sverige, para tu vida, för ditt liv, para tu iglesia, för din församling, todavía tú no lo has visto. det har inte du sett. Tú has visto cosas buenas, Hans. Du har sett bra saker, Hans. Tú has visto cosas buenas. Du har sett bra saker. Pero lo mejor está por delante. Men det bästa är framför dig. Lo mejor para Suecia, Det bästa för Sverige, lo mejor para tu vida för ditt y liv para la iglesia en Suecia och för församlingen i Sverige está por delante. är framför oss. Los discípulos se preguntaron esto. Lärjungarna frågade sig. Yo me imagino a los discípulos. Jag tänker hur lärjungarna var. En Mateo capítulo 28, I Matteus kapitel 28 Él le da la gran comisión a los så discípulos ger han den stora missionsbefallningen. y le dice, Och han säger till dem: ir por todo el mundo gå över hela y världen predicar del och Evangelio, predika evangeliet bautizándolos och döp dem en el nombre del Padre, del Hijo y del till Espíritu Santo, Fadern, i Sonen och den heliga Anden, enseñándole a que ellos guarden todo lo que yo he dicho. och lär dem att ta alltihopa som jag har lärt Y er. yo les prometo Och jag lovar er que voy a estar con ustedes att jag kommer vara med er todos los días alla dagar hasta el fin del mundo. till världens ände. Y yo quiero que en esta
en esta noche ustedes se imaginen esta Och situación. jag vill att ni ska fantisera och tänka på den här situationen. ¿Por qué? Varför? Porque los discípulos habían estado con Jesús durante 3 años. För lärjungarna hade varit med Jesus under 3 år. Imagínense ustedes caminar con una persona durante 3 años. Tänk att vara tillsammans med en person under 3 år. Desde que te levantas Från att du vaknar på morgonen hasta que te acuestes. tills du lägger dig på kvällen. Esta persona con que tú estás esos 3 años Den här personen som du har varit med under 3 år te enseña todo lo que él sabe. har lärt dig allt som han kan. Te enseña cómo hacer las cosas. Han lär dig hur du ska göra sakerna. Te enseña cómo vivir. Han lär dig hur du ska leva. Te enseña cómo le vas a servir. Han lär dig hur du ska tjäna. Es importante entender Det är väldigt viktigt att förstå que los discípulos anduvieron con Jesús todos estos años. att lärjungarna gick med Jesus under alla dessa år. Ellos vieron a Jesús, De såg på Jesus. todas las enseñanzas que él dio, De lärde sig allt som Jesus. vieron todos los milagros, De såg alla mirakler. vieron todos los De prodigios, såg alla det Jesus gjorde. vieron todo lo que él hacía durante 3 años. De såg alltihopa som Jesus gjorde under de här 3 åren. Imagínense cómo ellos están. Tänk dig hur de var. Al momento que Jesús se les va, När Jesus går ifrån dem. al momento que Jesús tiene que ir a la cruz del Calvario, När Jesus måste gå till korset. para que la humanidad För att mänskligheten pueda ser salva a través de su Hijo. ska kunna bli frälst genom hans Yo quiero que por un barn. momento tú te imagines esto. Jag vill att du fantiserar och tänker på detta. Lo difícil que tiene que ser para los discípulos. Hur svårt det skulle kunna vara för lärjungarna. Que el gran maestro Att den stora mästaren que los había enseñado, som hade lärt dem, que había estado con ellos, som hade varit tillsammans med dem, desaparece. skulle gå ifrån dem. Ya no está. Han finns inte längre. El que les había enseñado, Han som hade lärt el que dem. les había impartido, Han som hade gett från sig själv. ya no había estado. Han var inte där. Ellos tenían seguridad al momento de andar con el maestro. De kände sig säkra med Jesus. Ellos tenían una seguridad de que el maestro estaba con De ellos. kände sig säkra med Jesus. Imagínense cómo ellos se sienten. Tänk efter hur de kände sig. Ellos se sienten y se preguntan, De sätter sig ner och de tänker. ¿qué es lo próximo ahora, papá? Vad är nästa steg, Fader? Yo me imagino que ellos se tuvieron que haber preguntado, ¿qué es lo próximo? Jag tror att de tänker efter, vad är nästa sak? ¿Qué va a pasar ahora que tú no estás? Vad kommer hända nu när inte du finns? ¿Qué va a pasar ahora con eso que tú dijiste que nosotros teníamos que hacer? Vad kommer hända med allt du sa att vi skulle göra? Yo me imagino que ellos han tenido que pensar de esta manera. Jag tänker och jag tror att de tänkte på detta sätt. Porque si yo pongo un ejemplo, För att om jag ger ett exempel y en un matrimonio, i en familj, i ett äktenskap. imagínense perder a su esposo o a su esposa. Tänk dig förlora din man eller din hustru. La pregunta que llega al marido o a la mujer, Frågan är, ¿qué va a pasar ahora? vad kommer hända nu? ¿Cómo yo voy a poder seguir Hur kommer jag kunna fortsätta? si la persona que he tenido a mi lado ya no está? Att den personen som var vid min sida finns inte längre. Pero Jesús les dijo algo. Men Jesus sa någonting. Es necesario que yo me vaya Det är nödvändigt att jag går. para que ustedes reciban För att ni ska kunna ta emot. lo que los va a capacitar Som kommer att göra er fulländiga. para que ustedes puedan llevar a cabo la gran För comisión. att ni ska kunna göra missionsbefallningen. Y él les dijo, Och han sa, quédense ahí stanna där. porque ustedes van a ser llenos För att ni kommer bli fyllda. y van a ser capacitados Och ni kommer bli utrustade. con el poder que ustedes necesitan Med den kraften som ni behöver. para que ustedes expandan el För reino. att ni ska kunna sprida ut evangeliet. Si hay algo que la iglesia necesita, Om det är någonting som församlingen behöver. es ser lleno, Är att bli fyllda. es ser lleno del poder Är att bli fyllda av que kraften. te da la valentía, Som ger dig det du behöver. que te da frimodighet, Som ger dig frimodighet. para que tú puedas llevar a cabo För att du ska kunna slutföra. lo que Él ha dicho que nosotros tenemos que hacer. För att kunna slutföra det han har sagt att vi ska Y hay göra. una necesidad en Suecia. Och det finns en sak som fattas i Sverige. Hoy más que nunca Suecia necesita la iglesia de Cristo. Som aldrig förr så behöver Sverige församlingen. ¿Por qué? Varför? Porque cada vez Suecia está más individualista. För varje dag så blir Sverige mer individualistisk. Más matrimonios se separan. Mer äktenskap skiljer sig. Suecia necesita a Cristo. Sverige behöver Jesus. No hay otro camino. Det finns ingen annan väg. No hay otro camino. Det finns ingen annan Hay väg. solo un camino. Det finns bara en Y väg. ese camino Och den vägen
den korrekta vägen, den riktiga vägen a las vidas. för människorna. Y yo me quedé pensando en esto. Och jag tänkte på det här. Y hay algo interesante. Och det är någonting som är intressant. Porque hay algo que me interesa mucho. För det är någonting som intresserar mig mycket. Fue la iglesia primitiva. Det är den första församlingen. Ellos vivieron de una manera De levde på ett sätt que atraía a la gente. som attraherade människor. La gente veía a ellos cómo ellos vivían Människorna såg hur de här levde. y eran atraídos por la forma que ellos Och de vivían. blev attraherade på det sättet de levde. Después que Pedro predicó y se levantó en ese día, Efter att Petrus ställde sig upp och predikade, dice que la gente, står det att människorna, en Hechos capítulo 2, 46-47, Apostlagärningarna kapitel 2, vers 46 och 47, dice que ellos estaban unánimes står det att de var tillsammans cada día en el templo varje dag i templet. y partiendo el pan en las casas comían juntos con alegría y sencillez de corazón. Och de samlades för att bryta bröd och äta tillsammans. Hay dos cosas importantes que yo quiero hablar en esta noche. Det är två viktiga saker som vi vill prata om ikväll. Y sigue ahí, Och det fortsätter. alabando a Dios Deras glädje och tacksamhet visste inga gränser. y teniendo favor con todo el pueblo. Det var omtyckt av hela folket. Y el Señor añadía Och varje dag lät Herren cada día a la iglesia deras grupp växa los que habían de ser salvos. genom att fler räddades. Lo primero que la iglesia tiene que hacer Det första som församlingen måste göra, es tener un espíritu de alabanza. det är att tillbe, lovsjunga Herren. Escucha bien. Lyssna noga. La iglesia Församlingen tiene que tener un espíritu de alabanza. måste kunna lovsjunga Herren. Ellos vivían de esa manera. De levde på det sättet. Dice que ellos alababan a Det Dios. står att de lovsjöng Herren. Ellos compartían todo lo que tenían. De bröt och var tillsammans, bröt brödet. Ellos estaban De juntos. var tillsammans. Se ayudaban de una manera De hjälpte varandra på ett speciellt sätt. que atraía a la gente Som attraherade människorna. a ver lo que ellos tenían. För att de gillade det de såg. Ellos veían cómo ellos se amaban. De såg hur de älskade varandra. Ellos veían cómo alababan en medio de sus De såg circunstancias. hur de lovsjöng Herren mitt i deras egna problem. Y esto es interesante. Och det är väldigt intressant. ¿Por qué? Varför? Porque nosotros tenemos que alabarlo För vi måste lovsjunga. independientemente de mi situación. Det ska inte spela någon roll vilken situation vi är i. Nosotros tenemos que alabarlo Vi måste lovsjunga. por lo que Él ha hecho por För nosotros. det han har gjort för oss. Por lo que Él significa para För nosotros. vad han betyder för oss. No tenemos que alabarnos cuando va bien. Vi måste inte bara lovsjunga när allt går bra. Mi alabanza no puede estar condicionada a como yo me sienta. Lovsången ska inte vara beroende på hur jag känner mig. La alabanza tiene que salir del corazón. Lovsången måste komma från hjärtat. Dice que ellos alababan Det står att de lovsjöng. y tenían favor con el pueblo. Och människorna runt omkring gillade dem. Y yo pienso esto, Och jag tänker på detta. de que si Suecia Om Sverige va a poder experimentar un avivamiento, ska kunna få en väckelse, tiene que poder ver a la iglesia que alaba a un Dios så måste de se församlingen que es todo para ellos. som älskar Gud. El mundo jamás podrá llegar a la iglesia Världen kommer inte komma till församlingen si no ve que nosotros somos un pueblo agradecido om de inte ser att vi är en folk som är tacksamma a un Dios que nos ha dado todo. till en Gud som har gett oss allt. ¿Por qué? Varför? Porque tú antes no eras nadie Förut var du ingenting. y ahora tú eres Och alguien nu är du någon. por el favor de Dios. För att Gud vill det. Porque en un día För en dag. Él llegó a tu För vida att en dag kom han till ditt y liv te salvó. och frälste dig. Entonces nuestra alabanza no puede estar condicionada a cómo estemos. Lovsången ska inte vara beroende på hur vi känner oss. El mundo Världen tiene que ver måste kunna se que nosotros att vi tenemos un Dios har en Gud más grande som är större que todos los dioses än alla andra que el gudar mundo pueda decir que hay. som världen säger att det finns. No hay otro Dios, Det finns ingen Gud. no hay otro Det nombre finns inget annat namn dado a los hombres som är gett till mänskligheten. que pueda traer la vida eterna más que Som Jesús. ger det eviga livet. Hay solamente un camino Det finns bara en väg. y ese Jesús
Och det är Jesus. Es Él Det är han que se merece som behöver all toda la som alabanza ska ha lovsång. y toda la adoración. Alltihopa. Sí, Señor. Gloria. Por eso que nuestra alabanza Därför ska vår lovsång no tiene que estar condicionado a nada. ska inte vara beroende av någonting. ¿Por qué? Varför? Porque independientemente de cómo tú Det estés, spelar ingen roll hur du känner dig. cuando de ti sale una När alabanza, det kommer en lovsång från dig Dios obra en tu vida. så arbetar Gud i ditt liv. Y hay un ejemplo en la Biblia. Och det finns ett exempel i Bibeln. Dice que Pablo y Silas estaban en la Det cárcel. står att Paulus och Silas var i fängelse. Dice que ellos estaban predicando el evangelio. Det står att de predikade evangeliet. Y dice que llegaron a Filipos Och de kom till Filippos. y estaban predicando ahí. Och de predikade där. Cuando de repente fueron När de encarcelados. plötsligt blev intagna till fängelse. Y la palabra dice Och ordet säger que en la medianoche, mitt i natten, si eso me hubiese pasado a mí, om detta hade hänt mig, yo hubiese pensado de esta så manera. skulle jag tänkt på följande sätt. Pero Señor, yo estoy predicando. Men Gud, jag håller på att predika. Yo estoy llevando tu reino. Jag håller på att breda ut ditt Yo rike. estoy haciendo lo que tú me has dicho que yo tengo que hacer. Jag gör det du vill att jag ska göra. Y yo ahora soy Och encarcelado. nu är jag satt i fängelse. ¿Cómo puede ser esto posible? Hur kan detta hända? Yo hubiese pensado de esa Jag manera. hade tänkt på det här sättet. Si yo me hubiese encontrado en la cárcel, hubiese dicho eso. Om jag hade suttit i fängelset hade jag tänkt på det sättet. Pero dice que Pablo y Silas, Men det står att Paulus och en la Silas, medianoche, mitt i natten, no importando su det situación, spelar ingen roll vilken situation de no var i. importando que ellos estaban Det presos, spelar ingen roll att de satt fängslade. no importando que le habían hecho todo eso, Det spelar ingen roll att det hade hänt dem. dice que ellos orando, Det står att de bad till Herren. cantando himnos, Att de lovsjöng till dándole Herren. una alabanza al Señor, Och de sjöng till Herren. no quejándose, Och de klagade inte. no diciendo por qué yo estoy De aquí, frågade inte varför är jag här. sino en su boca Så i deras mun solamente había una fanns alabanza, det bara lovsång till Herren. solamente una exaltación. Det fanns bara att de ville upphöja Y Herren. dice que cuando de repente Och plötsligt hubo un terremoto var det en jordbävning. y los presos fueron sacados de las cadenas Och alla fångar blev förlösta. y la cárcel se abrió Och fängelset öppnades. y ellos pudieron salir. Och de kunde gå ut. ¿Por qué? Varför? Porque cuando en nuestro corazón hay una alabanza, När det finns en sång i våra hjärtan. cuando nosotros tomamos esto, När vi tar detta. como la iglesia primitiva vivía, Som den första församlingen. que compartían todo, Att de delade med sig av allt. que alababan al Señor, Sjöng till Herren. yo les aseguro Jag lovar er. que cuando el pueblo de Dios alabe a Dios, Att när församlingen sjunger till Herren. Dios va a derramar de lo que Él quiere derramar. Kommer Gud ge oss en helig ande. El problema es que la iglesia Problemet är att församlingen adora cuando mejor le parece. tillber bara när det känner sig bra. Es fácil alabar cuando todo va bien. Det är lätt att sjunga till Herren när allt är bra. Es fácil alabar cuando yo tengo un trabajo estable. Det är lätt att sjunga till Herren när du har ett fast arbete. Es fácil alabar cuando yo tengo todos los meses en mi cuenta mi sueldo. Det är lätt att sjunga till Herren när du får lön varje månad. Pero el problema es que nos hace difícil Men det problemet är att det blir svårt. cuando las cosas no van como nosotros pensamos que deberían de ir. När saker inte blir som vi har tänkt oss. Dios nunca dijo que iba a ser fácil. Gud sa aldrig att det skulle vara lätt. En lo que sí dijo, Han sa que Él estaría con att han nosotros skulle vara med oss todos los días alla dagar hasta el fin del mundo. till världens ände. Entonces tú puedes estar pasando cualquier situación. Du kan gå igenom det svåraste. De repente tú estás pasando tu invierno, Plötsligt så går du igenom din vinter, como el pastor Hans decía, som Hans berättade. pero tú puedes tener la certeza, Men du kan vara säker. y esto nadie te lo puede quitar, Och det här kan ingen ta ifrån dig. de que Él dijo Att han sa
de que Él estaría con nosotros Att han skulle vara med oss todos los días alla dagar hasta el fin del mundo. till världens ände. En nosotros tiene que haber una alabanza. Det måste finnas en lovsång i oss. El mundo tiene que poder ver a la iglesia Världen måste kunna se församlingen. que alaba De tillber al verdadero Dios. den riktiga Guden. Cuando la iglesia alabe När församlingen tillber y entienda och förstår quién es su Señor, vem är deras Herre, quién es el Dios por sobre todos los dioses, den som är Gud över alla gudar, de nuestra boca från vår mun, solamente saldría alabanza så skulle det bara komma lovsång till Herren. por lo que Él ha hecho en nuestra vida. För allt det han har gjort i våra liv. Lo segundo, Det andra, dice que ellos tenían favor con el pueblo. det står att folket gillade dem. Los más de favor. ¿Cómo se llama? De var omtyckta av hela folket. Favör. Dice que ellos tenían favor con el pueblo. Det står att de hade favör. Y esto es algo importante. Och det här är någonting viktigt. ¿Por qué? Varför? Porque no necesariamente todos eran cristianos. För det betyder inte att alla var kristna. Ellos tenían favor con los que no creían. De var omtyckta av de som inte trodde. Si hay algo que la iglesia necesita, Om det är någonting som församlingen behöver, es tener misericordia det är att ha nåd por los perdidos. för de som är förlorade. Y yo hablaba ayer Och jag pratade igår con la mamá de Jacob. med Jakobs mamma. Y ella me contaba que hace muchos años había estado en Yemen. Och hon berättade att för flera år sedan så hade hon varit i Jemen. Y ella sintió miedo Och hon kände rädsla a la persecución de los cristianos. för att de kristna blev förföljda. La iglesia cae Församlingen faller en un espíritu de domingo. i en söndagsande. Y nos olvidamos Och vi glömmer bort los que realmente necesitan. de som verkligen behöver. Dios dijo, Gud sa, vayan por todo el mundo gå till hela världen a dar las buenas nuevas. och sprid det goda budskapet. Hay una necesidad. Det finns ett behov. Y la iglesia se tiene que levantar Församlingen måste resa a mostrar el camino. och visa vägen. La iglesia tiene que ser la voz de Dios al mundo. Församlingen måste vara Guds röst i världen. La iglesia tiene que decir que hay un camino. Församlingen måste säga att det finns en väg. Jesús fue el favor mismo. Jesus var favören. Él fue la misericordia misma. Han var själva nåden. Él cuando vino a la tierra no tomó su posición de Dios, När han kom till världen så tog han inte sin position av Gud. sino dice que Él se hizo humilde. Så han gjorde sig ödmjuk. Y dio su vida por otros. Och gav sitt liv för andra. Uno de los propósitos por la cual Él vino a la tierra Jesus kom till världen för en av anledningarna fue para dar vista a los que estaban ciegos, var att ge syn till de som var blinda. para sanar a los que estaban enfermos. För att hela de som var sjuka. Él cuando estuvo en la När tierra, han var på jorden Él le gustaba estar con la gente que a los que iban al templo no le gustaba. så gillade han vara med de människorna som inte gillade att gå till kyrkan.
A Jesús le gustaba andar con la gente, Jesus gillade att vara med människorna. que a la gente que iba al templo För de människorna som var i församlingen no le gustaba. gillade inte dem. Förstod ni? Dice que Jesús llamó a Mateo. Det står att Jesus kallade Matteus. Y Mateo era un cobrador de impuestos. Och Matteus var en indrivare. Y es importante que nosotros entendamos algo. Och det är väldigt viktigt att vi förstår. El ser recaudador de impuestos en esa época Att vara en man som höll på med skatteintäkter no era bien visto. var inte en person som man tittade bra på. ¿Por qué? Varför? Porque ellos tomaban más För de tog mer en lo que la gente realmente tenía que entregar. än vad människorna egentligen skulle ge. Y Jesús llamó a uno de estos. Och Jesus kallade en av dem. Y dice que después Och det står att därefter, los publicanos y las prostitutas se sentaron con él. det står Los pecadores, att de syndarna och publicanos. de satt med Jesus. Y los fariseos Och fariseerna le dijeron a los discípulos: sa till lärjungarna: ¿por qué come su maestro con estas personas? varför äter er mästare med de här människorna? Y Jesús le contesta de la siguiente manera: Och Jesus svarar på det. porque yo no he venido Och han säger: jag har inte kommit a los que están sanos, till de som är friska. yo he venido Jag har kommit a los que están enfermos. till de som är sjuka. Si hay alguien que me necesita, Om det är någon som behöver mig, son los så enfermos. är det någon som är sjuka. Si hay alguien que necesita de mí, Om det är någon som behöver av mig, es precisamente esta gente. så är det precis de här människorna. Lo que pasa Det som händer es que nosotros nos gusta estar y ayudar att vi gillar att vara och hjälpa till. los que a nosotros nos gustan. De vi gillar. Nos gusta ayudar a los que a nosotros nos caen bien. Vi gillar att hjälpa de som vi tycker om. Y el mundo dice de la siguiente Och manera: världen säger på det här sättet: piensa solamente en ti. tänk bara på dig själv. Trata tú de cumplir tus propios sueños. Försök att uppfylla dina egna drömmar. En el reino de Dios I Guds rike es totalmente distinto. är det precis tvärtom. ¿Por qué? Varför? Porque Jesús dice: För Jesus sa: ama a tu prójimo älska din näste como a ti som mismo. dig själv. Así que como tú mismo te amas, Precis som du älskar dig själv, tú tienes que amar al que no necesariamente tú lo amas. måste du älska den som du inte borde älska. Tú tienes que amar a tu vecino. Du måste älska din Tú granne. tienes que amar al compañero de trabajo que no te cae tan Du bien. måste älska din arbetskamrat som du kanske inte gillar. ¿Por qué? Varför? Porque él de repente es el enfermo que necesita la sanidad. För han kanske är den sjuka personen som behöver bli helad. Él de repente es el enfermo que necesita Han salvación. kanske är den sjuka personen som behöver bli frälst. Él de repente es el enfermo que necesita la medicina. Han kanske är den som är sjuk och behöver medicin. O tú vas al doctor Eller du går till doktorn cuando estás bien. när du är frisk. Alguien va al doctor cuando está bien. Är det någon som går till doktorn när han är frisk? Uno va al doctor Man går till doktorn cuando está enfermo när man är sjuk y necesita una medicina. och behöver en medicin. Jesús Jesus es la medicina är medicinen que el mundo necesita. som världen behöver. Si nosotros estamos preguntándonos, Om vi frågar oss, ¿qué es lo próximo? vad är nästa? Lo próximo es Nästa sak är que la iglesia se levante att församlingen reser sig upp y dé la medicina och ger mediciner a los que till necesitan. de som behöver det. Hay muchos enfermos. Det finns många sjuka. Si hay algo que la iglesia tiene que hacer, Om det är någonting som församlingen måste göra, es que tiene que copiar att de måste kopiera, härma eller y volver och gå tillbaka a los hechos de los apóstoles. till apostlagärningarna. En Hechos de los Apóstoles I apostlagärningarna encontramos estas cosas. hittar vi de här sakerna. Encontramos que el pueblo alababa.
finner att de lovsjöng Herren. Encontramos que el pueblo tenía favor con nosotros. Att de hade favör med folket. Y encontramos el avivamiento Och vi hittar också väckelsen que nosotros queremos en Suecia. som vi vill ha i Sverige. Dice que él añadía Det står att han summerade eller gav mer människor a los que tenían que ser som salvos. skulle bli frälsta. La iglesia necesita volver Församlingen behöver komma tillbaka y tiene que dar och den måste ge la medicinen al mundo. till världen. ¿Qué es lo próximo? What's next, pappa? ¿Qué es lo próximo? What's next, pappa? Es la pregunta clave. Det är den frågan, nyckelfrågan. Y si yo estoy sintiendo algo, Och om jag känner någonting es que el mundo necesita är att världen behöver medicina. medicin. Amen. No podemos ya más jugar a iglesia. Vi kan inte längre låtsas vara församling. Tenemos que ser la iglesia. Vi måste vara församlingen. La iglesia. Församlingen. En la iglesia primitiva, I den första församlingen ellos fueron impartidos con poder. så fick de kraft. Ellos fueron impartidos con valentía. De var modiga. ¿Qué es lo próximo? What's next? ¿Qué es lo próximo? What's next? ¿Qué es lo próximo? What's next? ¿Qué es lo próximo para Suecia? Vad är det som kommer till Sverige? ¿Qué tú crees que Suecia está pidiendo? Vad tror du Sverige ber om? ¿Qué tú crees que el mundo está pidiendo? Vad tror du världen ber om? Yo creo personalmente Jag tror personligen que el mundo está pidiendo att världen ber om una iglesia en församling como la iglesia primitiva. som den första församlingen. Ahí había milagros, Där fanns det mirakler. allí habían sanidades, Där blev folk friska. ahí podía ir Juan, Där kunde Juan gå, Johannes, Johannes, y decir, och säga: yo no tengo oro ni plata. jag har inte guld eller silver. Escucha bien, Lyssna noga. yo no tengo oro ni plata, Jag har inte guld eller silver, pero lo que tengo men det jag har te lo voy a dar kommer jag ge dig en el nombre del Señor. i Jesu namn. Amen, Jesus. No tengo oro ni plata, Jag har inte guld eller silver, pero lo que tengo men det jag har te lo voy a dar. kommer jag ge dig. ¿Por qué? Varför? Porque esta iglesia För den här församlingen, estaba impartida, den hade, estaba llena den var fylld del Espíritu Santo. av den heliga Ande. Y cuando una iglesia está llena del poder del Espíritu Santo, När en församling är fylld av heliga Andens kraft, entonces podemos operar en estas cosas. då kan vi göra de här sakerna. Entonces podemos ir por la Då calle kan vi gå på gatorna y encontrarnos a cualquiera och träffa någon y decir, och säga: recibe la vista. ta emot synen. La iglesia tiene que llenarse. Församlingen måste fylla sig på nytt. Queremos avivamiento. Vi vill ha väckelse. Queremos que en Suecia pase lo que está pasando en Nepal. Vi vill att det kommer hända här samma sak som händer i Nepal. Queremos que suceda lo que está sucediendo en otros lugares. Jag vill att det som händer på andra ställen händer här. Pero eso empieza Men det börjar contigo y conmigo. med dig och med mig. Eso empieza Det här börjar de cuán dispuestos nosotros estamos hur mycket du är beredd att offra för det här. para un avivamiento. För en väckelse.
El avivamiento no llega de la noche a la mañana. Väckelsen kommer inte bara så där plötsligt. El avivamiento llega Väckelsen kommer cuando hay gente när det finns människor con corazones dispuestos som har ett öppet hjärta, que estén som är dispuestos som vill det här, a caminar att gå efter en el poder del Espíritu Santo. på den heliga andens kraft. Si algo nosotros vamos a lograr, Om det är någonting som vi kommer att uppfylla, no es por lo que yo pueda hacer, kommer det inte vara på grund av det jag kan göra, no es por lo que tú puedas hacer, inte på det grund av det du kan göra. no es por cuanto tú sabes, Det beror inte på hur mycket du kan, es por lo que Él puede hacer a través de ti. utan det han kan göra genom dig. Nosotros no podemos hacer nada, Vi kan inte göra någonting, pero Él puede hacer todo men han kan göra allt por nosotros. för oss. Y si queremos avivamiento, Och om vi vill ha väckelse, yo tengo que anhelar så måste vi längta efter det. lo que la iglesia primitiva tenía. Efter det den första församlingen hade. Ellos tenían poder. De hade kraft. Ellos fueron impartidos De fick den här kraften por el poder del Espíritu Santo. genom den heliga andens Y en kraft. ese poder Och i den kraften ellos operaron. så gick de. Y en ese poder Och i den kraften ellos sanaron. så helade de. Y en ese poder Och i den kraften hubo el avivamiento. så kom väckelse. En ese poder. I den kraften. ¿Por qué? Varför? Ustedes imaginan Tänk efter. que Pedro pudo haber sido la persona que predicó en el día de Pentecostés. Att Petrus var den personen som predikade på Pingstdagen. pingstdagen. Días antes lo había negado. Några dagar innan så hade han förnekat. Le habían preguntado, De hade frågat honom: ¿no es tú que estabas con ese Jesús? brukar inte du vara med den där Jesus? No, dijo Pedro, Nej, sa Petrus. no soy yo. Det är inte jag. La misma persona Samma person que negó a Jesús som förnekade Herren, fue la Jesus, misma persona är samma person que fue impartida som fick den här kraften con el poder del Espíritu Santo. från den heliga anden. Después de eso, Efter det operó en el poder. så gick han i den kraften. Se levantó con la autoridad. Han ställde sig upp med auktoritet. Se levantó con la unción que había sido derramada sobre él. Han ställde sig upp med smörjelsen som hade kommit över honom Y habló. och pratade. ¿Cuántos quieren volver Hur många vill komma tillbaka a esa llenura? och bli fylld? ¿Cuántos anhelan eso? Hur många vill det? Hur många längtar efter det? Halleluja. Levanta tu mano ahí donde estás. Lyft upp din hand där du är. Ponte de pie, ponte de pie. Kan ställa dig upp.